Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro samt restaurang Safore. Mår du bra, Massimaki? Jag mår jättebra. Hur mår du? Bra. Hur tror du mot matchen mot Rögle? Kommer ni vinna? Ja, men absolut. Det siktar vi på. Det tror jag att vi kommer göra också. Hur många mål tror du gör? Att jag gör? Ja. Nu var det ett tag sedan jag gjorde mål, men ett mål på lördag mot Rögle då. Blir det bra? Hur är det att vara lagkapten? Det är jätteroligt att vara lagkapten och en stor ära. Så att, nej, det är superkul. Vad har du för favoritmat? Min favoritmat är enchiladas. Är det gott, tycker du? Nej. Vad är din favoritmat? Tacos. Tacos. Vem skjuter hårdast i laget? Aaron Irving. Han skjuter hårt. Vem är snällast i laget? Vi har många snälla. Eller alla är snälla i vårt lag. Men någon som sticker ut är... jag skulle säga att Christian Näke är en väldigt, väldigt snäll kille som bryr sig om alla. Vem är starkast i laget? Då skulle jag säga att Glenn är starkast. Tror jag. Vem är din bästa kompis i laget? Bra fråga. Vi har många. Eller jag tycker vi alla är tajta i vårt lag. Men är det någon jag hänger med mer på utsidan så skulle jag säga Ludvig Rensfeldt. Ska jag lära dig en snygg fint? Ja, det vill jag jättegärna. Kan du göra det? Ja. Ja, bra. Ja, först om du kommer fri. Ja. Tänk att målisen är lika stor som mig. Då är det alltid uppe till krysset. Ja, så det är krysset jag ska skjuta? Ja. Ja, men jag ska tänka på det på lördag. Om du kan. Jo, men det ska vi väl greja. Eller hur? Ja. Tack för tipset. Ja. Bra.